Det här är Jonas. Jonas är bara 20 år och anser redan att livet är över. Men hur kunde det bli så här? Jag följde Jonas under en av hans vanliga dagar i livet. Så det är här du sitter, Jonas? Gå! Jonas har alltid varit annorlunda. Speciell. Enligt vissa konstig. Men ingen vet vad som är fel på Jonas. Inte ens han själv. Jonas, hur kommer det sig att du inte har någon framtid? Det började ju med att jag försökte nå målet. Det gick för långt. Det gick inte. Det fanns ingen framtid för mig. Jag trodde det en gång. Hur förändrades det här? Det var med tidens gång. Men vad är det som pekar på att du faktiskt inte har någon framtid? Vad är det som gör att du inte har någon framtid? Det är nog historien bakom framtiden. Jonas, vad gör du här? Vad gör du här? Det här känns som slutet på det här VHS-bandet. Det är inte VHS, det är digitalt, Jonas. Jag pratar om mitt liv. Jonas! Vad gör du här? Nej, jag ska panta lite, eller lite så jag kan panta och dra in lite lön på det. Du klarar inte på de pengarna du har vanligtvis? Nej, utan det här är ju mitt sätt att försöka. Det är att fylla ut kassan då? Just precis. Eller kassan? Jag är uppe i typ 250 spänn där, skulle jag säga. Men får jag fråga en sak? Mm. Affären ligger ju åt andra hållet, varför går du mot motorvägen? Alla vägar leder till dit jag vill. Jonas? Ja. Vart ska du? För systemet. Ja, dessa tidningar. Får ju inte komma in där inne. Varför det? Du är ju 20. Ja, de har inte förklarat mig. De ansåg att tiden var inte inne för mig att gå in där, så måste man läsa min missionstid. Jag skulle väldigt gärna vilja ha en död. Jonas, vad gör du här? Finna lite lugn och ro. Jag går därifrån. Tre stycken personliga assistenter är vad Jonas har varje dag. De passar upp Jonas och är hans vän. Mot betalning.
Jonas, vad gör du här? Jag har precis blandat lite alkohol med turkisk peppar. Och jag har redan gjort färdigt där eftersom det är tv och så. Färdigt. Nej, jag skojar. Ja, det är ju dokumentär om dig då, Jonas. Du pantade burkar tidigare idag. Ja, men det här var ju, det var det jag köpte av pengarna. Och det var väl investerade pengar. Visst, jag har inget hus och hem, men jag har sprit.